Vad är klockan med det? What time is it? 20 över. 20 över vadå? 12. Alltså, kan man skriva 24 och 00? Jag vet inte. Man skriver inte 24 och 00. Filmar det eller? Nej. Kan man skriva 24 och 00? Nej. Vad skriver man då? 00. Det är väl samma sak. Alltså det är Man skriver 21, 22, 23, vänta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 00. Nej, det är 11, 23, 00. 11, 23, 00. Ja, klockan 11 är 23. 3 stycken. Ja men det blir 23 och sen blir det 00. Sen 01, 02, 03, 04, 05. Nej men 01. 1, 2, 3, 01 är nu på 11. inte 23, 01 utan 23, alltså timmarna. 20, 23 timmar. 21, 22. Men om du tar 11 plus 11. Okej, Nej, jag bara skojar. Klockan 20, klockan 21, klockan 22, klockan 23, klockan 00. Nej, klockan... Det spelar Oj. ingen roll. Jaha, men Det spelar ingen roll. man brukar nog ta